bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V75, hans fjärde avdelning. Snabb ut mitt i banan 5, New Muscle Ås till ledningen. Galopp för 7, Ted Pole. Utifrån 6, Hicko The Pooh. Som går ner i rygg på ledande 5, New Muscle Ås. När vi går in i den första svängen, sedan följer 3, Ankel Tupelo. Diskvalificerad nummer 7, Ted Pole, Håkan K. Persson. Som tredje på innerspår nummer 3, Ankel Tupelo. Framåt först i andra spår, en bit ner. 4, Trilli Holtz har bakom sig nummer 9, Le Miracle, som nu attackerar snabbt i tredje spår. Samtidigt som vi passerar första 500 på 11,6. Här kommer 9, Le Miracle, och tar över från 5, New Muscle Ås. När vi har 1500 meter kvar till mål, då blir det ett tredje invändigt för 6, Hicko The Pooh. Först i andra spår, en bit ner, allt jämte 4, Trilli Holtz. Har bakom sig andra utvändigt nummer 10, Hawk Cliff. Sedan följer som tredje i andra spår 11, Ultimo Tango. Då är Jorma Kontio på gång i tredje spår med 10, Hawk Cliff. Samtidigt som ledande 9, Le Miracle, passerar 1000 meter på 13,4. 9, Le Miracle, ut på slutrundan med 10, Hawk Cliff, utvändigt i ryggledaren 5, New Muscle Ås, andra utvändigt nu 4, Trilli Holtz. Tredje invändigt 6, Hicko The Pooh. Tredje utvändigt för 11, Ultimo Tango. Som fjärde på innerspår 3, Ankel Tupelo. Sedan femte invändigt 1, Bouncing Ball. Och näst sist i andra spår nummer 8, Touch of the Wind B. Och allra sist i fältet nummer 12, Route 66. Så ser det ut när vi går ut på den sista bort till långsidan. De är på väg upp mot 1500 meter. I knappa längdens ledning där framme, 9, Le Miracle. Som passerar 1500 meter på kilometertiden 13,5. Har snett utvändigt 10, Hawk Cliff. I rygg på ledaren 5, New Muscle Ås. Då provar bakifrån nummer 11, Ultimo Tango. När vi har 400 meter kvar till mål och längdens ledning där framme för 9, Le Miracle. 10, Hawk Cliff. Först i andra spår, i rygg på ledaren 5, New Muscle Ås. Nummer 9, Le Miracle, leder här vid upploppets början, skuggad av 5, New Muscle Ås. 9, Le Miracle, eller 5, New Muscle Ås, ser ut att stå mellan. Det är 9, Le Miracle, som rycker undan. Johnny Takter är på väg mot andra V75-segern. Han kommer att vinna överlägset med Le Miracle. Diskvalificerad nummer 1, Bouncing Ball OO. Resultat, lopp 8, V75-4, V5-2, Rastas lopp, klass 2, försök 5 i meeting 3. Här är segrade nummer 9, Le Miracle, och Johnny Takter. Tvåa blev nummer 6, Hicko The Pooh, Lars-Anvar Kolle. Trea blev nummer 5, New Muscle Ås, Björn Goop. Ordningsföljd 9, 6, 5. Segrande Le Miracle är uppfödd av Jean-Pierre Dubois, Frankrike, ägd av Caramera Aktiebolag Bjärred, tränad av Solvalla Svantebåt, körd av Johnny Takter. Hälsa kretsen kring Le Miracle hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln.
Vi gratulerar Johnny Takter till sin andra V75-seger här på Åby idag så här långt. Prisutdelare från Rasta är Mikael Tervaniemi. Varsågoda. Vi har ägarna i vinnarcirkeln, den välkända Kalle Vilborg. Du äger här också. Ja, vi är tre stycken delägare. Och Eddie och en kille till som heter Tobias. Hur fick ni tag på den här hästen då? Jag såg den på Jägers förra året av en slump. Det var E3-kval på Romme tror jag den dagen. Och så skulle jag försöka se om det var någon fin treåring där. Och så såg jag den i ett litet skitlopp på Jägers och tyckte den var finare än de treåringarna jag såg på Romme. Så ringde jag till Frankrike där jag har bra kontakter och lyckades ordna så att vi fick köpa den och det är vi väldigt glada för. Jag tror att när vi hade genomgång här inför V75 med Sören Englund, då tror jag att han sa någonting om att Le Miracle, han ser ut exakt som en travhäst ska göra. Ja, när man är på Åby så ska man inte säga emot Sören Englund, men jag håller helt med. Du gör det. Och vad otroligt läcker han var idag. Ja, det är jättefin. Alltså, vi visste ju att han var bra, va? Men alltså, det är ändå inte 20 grader sol, va? Och 12,4 full väg, det är bra. Hur långt bär det här då? Det vet vi inte, men jag tror han vinner något lopp till i alla fall. Ja, det såg så ut kan man säga. Ja, vi hoppas det. Stort grattis. Tack så hjärtligt. Johnny Takter är på väg fram här. Jag letar Joakim, där är du. Ja, jag har tagit mig hit. Jag har ju Gunilla Wallengren med mig här som håller på med friidrott. Hur mår du? Jo, ja, tack. Jag mår bra. Det är Göteborgs väder. Vi snackar lite grann nu här, men vi bjuder på det bästa vi kan få fram just nu. Absolut, men då får vi vara här och skina lite extra istället. Mycket bra. Hur ser det ut för dig nu inför sommaren? Jo, jag tränar på för fullt och laddar på att jag ska kunna bli klar för Rio och det är min förhoppning. Häftig resa va? Absolut, jag ser verkligen fram emot det. Lycka till säger jag. Tack så jättemycket. Och sen har vi då Anna-Karin Ahlqvist som spelar pingis. Eller får man säga det nu för tiden? Ja, du får säga vad du vill. Säg pingpong eller bordtennis då. Hur går det för dig nu i uppladdningen? Jo, det går bra än så länge. Går allt enligt plan och jag är nöjd. Så, ja. Vi åker på tävling till Slovenien i nästa vecka och det blir en stor värdemätare i sig och se var man står i förhållande till de andra. Och, tufft motstånd, de flesta är kvalificerade till Rio och så det blir väldigt, väldigt spännande. Vet du någonting hur du står gentemot dina motståndare? Vi får se i nästa vecka. Lycka till i Rio. Jag ska göra mitt bästa. Det är bra. Kajsa, du kanske har en vinnare hos dig. Ja, men det har jag. Johnny är här uppe och ger bort sina priser här till Erik som sköter om hästen. Det var väl en trevlig bekantskap det här? Ja, men jag har bara fått bra information om hästen så att gjorde inte alls besviken. Vad hade du fått för info innan då? Nej, att det var en fin häst helt enkelt. Och jag pratade med Svante och att han är Kalle som kan mycket häst. Att det räcker och sen känner man att man sitter bakom ett par. Ja, vad bra fart igen. Vad säger du om loppet då? Det var inga konstigheter under vägen? Nej, det tycker jag inte faktiskt. Det gällde för mig att komma lite före jag var från Stortal. Och det lyckades vi med och sen vet jag inte. Han såg otroligt läcker ut tycker jag. Ja, jag håller med dig. Det var bra att du håller med mig. Ja, jag håller med dig. Bra dag på jobbet för dig? Ja, det är riktigt så. Du har ju det bästa kvar också. Ja, step by step. Step by step. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Johnny Takter och Le Miracle vinner vid 75:an fjärde avdelning. Jag tänkte jag skulle byta några ord också med Jonas Jakobsson, invigningstalare idag. Vad betyder det? Ja, men det är det här att få vara den som blir utvald i den naturligtvis. Hur ser det ut för dig nu? Är det inte aktivt? Hur mycket skjuter du nu för tiden? Ja, just nu är det ganska mycket. Det är ju full uppladdning nu inför Rio då.
Hur ser din status ut då? Hur mår pistolerna så att säga? Ja, pistolerna vet jag inte. Det är ju mest gevär. Det är så, ja. Det är så, men ja, de mår nog bra. Problemet är att de skjuter för rakt och jag skjuter för krokigt just nu. Ju äldre man blir, ju raderare blir man på manschetten kanske. Hur är det med dig? Ja, det kanske är så. Ja, men stort lycka till nu inför kommande tävlingar. Ja, tack så mycket. Jonas Jakobsson, kanske en av våra mesta medaljörer. Ja, kanske. Jag vet inte. Jo, men vi säger så. Vi får lita på Wikipedia. Ja. Lycka till nu. Tackar. Våra olympier alltså tillsammans med det segrande ekipaget i det här loppet alltså. De kommer ni få träffa nu inne i Marmorhallen också tillsammans med Hans G. Lindskog om några minuter. Här kommer segerfleringen lopp 8, V75-4, V5-2, Rastaslopp, klass 2, försök 5, meeting 3, nummer 9, Le Miracle, tränad av Svante Båt, körd av Johnny Takter.